Vi skal tro på, at vi kommer tilbage. Det her det er et lag, vi godt kan spille med. Kan vi ikke det? Jo. Kan du berätta lite om matchen? Vi mötte Real Vallecano idag och vi förlorade med 3-2. Hur tycker du att det gick idag? Ja, helt okej. Vi spelar stundtals bra fotboll, men ibland så blir det lite slarv och lite sånt. Även för min del, men man får göra sitt bästa för laget och försöka ta igen bollen. Vi lyckades inte vinna idag, men sånt som händer. Tycker du att de spelade bättre i den här matchen än mot Real Madrid? Det tycker jag. Som sagt, veckan går längre, de börjar känna varandra mer, börjar hitta varandra. Och framförallt så ser vi saker vi gör som tränar på veckorna. Vi ser killar som gör fint vi tränar på, vi step over, vi gör twist off. Vi ser att vi börjar få in det spelet och att det verkligen ger någonting det vi gör. Spanjorerna har ju ett lite fulare spel än vad svenskarna har. Tycker du att laget borde jobba lite på det också? Nej, jag tycker de märks att de är lite mer vana med internationell fotboll, att det drar ner på tempot och drar ner på spel och lite små grejer hit och dit. Det märks väl att deras land ligger lite högre upp än vad Sverige gör. Så det är lite internationell standard. Fortsätt Henrik, fortsätt!